Det var 2010 du började på Naturkultur och då kom du från ett litet förlag, Atlas. Och jag vet att vid den tiden så ville alla ha dig. Bonniers ville ha dig, Norstedts ville ha dig, Naturkultur ville ha dig. Men du valde, till mångas förvåning, Naturkultur. Varför? Ja, det är en stor fråga. Det kändes som att jag skulle kunna få mest gjort där. Det är en litet förlag, liten organisation ändå, relativt sett. Och stora möjligheter att göra saker. Det kändes som att det behövde hända saker på Natur och Kultur. Att det var kanske inte det roligaste förlaget utgivningsmässigt. Det fanns... jag såg att det fanns en... att jag skulle kunna åstadkomma saker. Med Bonniers och Norstedts och stora organisationer är väldigt lätt att bara hamna i, liksom, i maskineriet. Och det var väl det som jag var mest. Jag gillar att bestämma, gillar att styra saker. Och då kändes det som att den bästa, troligaste platsen att få göra det var Natur och Kultur 2010. Det var ungefär så också. Så. Du gillar också att bestämma? Jag gillar att bestämma. Nej, men det är ju lättare om man får bestämma faktiskt. Det blir ändå så. Men du kom till ett förlag med otydlig identitet, sa du. Vad hade du för tankar själv när du kom till Natur och Kultur? Vad ville du berätta? Egentligen ingenting annat än vad jag hade gjort. Jag har varit väldigt, väldigt fokuserad på Atlas med de böckerna jag gillade och det jag ville göra. Så det var egentligen inte att nu ska jag göra om Natur och Kultur, utan det var bara det här. Ja, här finns det ett utrymme att göra samma sak med större resurser bakom sig. Och, men vad är samma sak? Ja, samma sak är bra böcker. Inget trams hade vi som slogan på Atlas. Och det är väl lite det. Genomarbetare, bara bra böcker. Det är svårt att säga vad är en bra bok. Men du har ju chansen att berätta. Du har ju konkreta exempel. Jo, men precis, man kan ju ta, visa upp böckerna är ju inga problem, men genomarbetade, komplex är ett ord som jag använder ganska mycket på jobbet, men vi ska inte hålla på med snabba saker, halvdana grejer, inte spekulera i trender eller projekt, utan vi ska göra solida, långsiktigt byggande av förlaget helt enkelt. Men det är väldigt mycket värdeladdade ord här, men kan du bli mer konkret? Ge mig ett exempel på vad du menar med en komplex bok med en långsiktig satsning? Nej, men att vi inte hakar på trender. Ja, men nu är det är lättare att definiera vad det inte är. Och det är ju, det kommer ju hela tiden nya saker som man ska hoppa på liksom. Och bara avstå från att göra det. Och förläggarna ska styra vad är vi intresserade av här just nu och lita på att det kommer att vara någonting som folk vill läsa och inte titta så mycket utåt och ängsligt kolla, men vad är det som rör sig där ute, vad pratar man om, utan försöka liksom fokusera på de bra berättelser som... Men låt oss bli konkreta. Om vi pratar om naturkultur, bra berättelser och vilken lista du vill visa för omvärlden, vilken typ av böcker du vill visa för omvärlden, vilken typ av författare du vill ska komma till Naturkultur. Vad säger du då? Nu är det ju två saker. Som är förlagschef som är ansvarig för hela utgivningen. Men om vi börjar liksom 2010 så var det ju ansvarig för skönlitteratur och sakprosa. Och då tappade jag tråden här. På skönlitteraturen så hade ju Naturkultur väldigt bred utgivning. Det var ju från fantasy, det var science fiction, det var deckare, det var poesi. Och det som jag gillar att jobba med är ju berättande. Så det var väl det första steget på Natur och Kultur då, var ju att hitta nya berättare. Och även där, så det är ju väldigt samhällsintresserad, så att det är ju någonstans en berättelse som på något sätt fångar någonting av det som sker i samtiden, ger perspektiv på någonting. Det gör ju väldigt mycket av skönlitteraturen, även på Bonniers och Norstedts, det är ingenting som är specifikt för Natur och Kultur eller så, men att ändå hitta en tydligare linje i det och att när jag kom till Natur och Kultur kanske gav ut 16-17 skönlitterära titlar och hade liksom hela fältet från fantasy till poesi. Det är väldigt, väldigt svårt att vara en relevant förläggare när man ska försöka täcka upp liksom alla utgivningsområden inom skönlitteratur. Alla på sakprosa var det samma sak. Det var ju liksom avhandlingar i historia till ganska glättiga, snabba böcker. Och även där, liksom, vad är det vi ska hålla på med? Och då är det som jag
som är viktigt för mig. Ja, men det är samhällsdebatt, det är reportage, ja, en viss typ av historia. Bara liksom, egentligen är det att koka ner det till, ja, så att det blir en tydligare, det här är video. Vi kan inte göra allting, vi ska inte göra allting. Vi är inte, ja, Norstedts och Bonniers är ut, jag vet inte, Bonniers är väl ut 500-700 böcker om året. Norstedts är ut 300-400 böcker. Vi är ut på hela och allmän litteratur, 90 böcker på 4 utgivnings, 5 utgivningsområden. Men det är ändå en stark förändring de senaste 3 åren i natur och kultur, både profilen och i antalet titlar. Tycker du att ni har fått betalt för det? Antalet titlar? Ja, det är ju större idag än när du började. Det är mindre än idag än när jag började. Det är inte inom allmänlitteraturen? Ja, det har inte ökat. Vi har minskat antal titlar. Du menar du har gått från 16 till... Nej, men allmänlitteratur, jag pratar hela då. Det är 90 böcker ger vi ut. Ah, ja. Det var en bit över 100. Men skönlitteraturen var 16 titlar? Jo, det är ungefär samma antal. Fortfarande? Ja. Fast det är ett, ja, mer att det är, inom, att det är böcker som mer liknar varandra. Har du fått betalt för det? Visar det sig öka försäljning? I en bättre ekonomi? För ja, det gör jag. Ja, nu har det ju gått fantastiskt bra i år. Men det som också har förändrats är att förut var det ju av de 16 skönlitteratitlarna var det en bok som drog in alla pengar. Och de andra mer eller mindre, ja, jag ska inte säga att man struntar i dem, men det var ett väldigt stort glapp mellan det som den boken som sålde jättemycket och det som inte sålde alls. Och vad vi har gjort är att vi har ingen bok som säljer jättemycket. Vi har ju helt slutat med deckare, helt slutat med underhållningslitteratur på det sättet. Vi jagar inte topplisteböcker, utan vi ska sälja 4, 5, 6, 10, 20 av någon bok, men inte det här 50-100 000. Vi ska inte göra oss beroende av den typen av utgivning. För att det kostar väldigt mycket pengar, ja, mycket större risk, och sen är det inte den typen av böcker som jag vill jobba med också. Och så är det ju också förläggarna på psykologi och på illustrerad fakta. De drivs ju också av andra saker. Så vi har ju en väldigt förläggare som drivs av idéer och inte jagar de här stora volymerna. Så jag är jättenöjd med att vi inte har några böcker på topp 20. Det kommer aldrig mer hända. Vi kommer ändå få ihop vår ekonomi med ens Bonniers och Norstedts. Men detta kan bara en stiftelseägd förlag gå ut och säga offentligt. Ja, man kan säga det offentligt, men vi ska inte tjäna pengar, tvärtom. Men vi, som det ser ut nu ska vi inte hela året slut, men det här kommer ju vara det mest lönsamma året på 20 år för allmän litteratur. Och då har vi valt bort egentligen första året då vi liksom konsekvent inte har tagit in böcker som bara ska sälja. Så jag menar att det finns en affärsidé här, men det bygger på att man är få personer som jobbar väldigt intimt med böckerna. Men ge mig exempel ur utgivningen på titlar, eftersom vi kommer att gå ut digitalt med detta, ja, samtalet. Nej, men det är ju det som är just nu på tapeten är Lena Sundströms reportagebok Spår om Egyptenavvisningarna. Jag tror det kommer rulla på bra. Vi kommer säkert sälja 10 000 hoppas jag. Det är ändå en smal bok får man ju säga. På ett plan, Lena Sundström är ju känd dagsnominerad författare, men det är ändå 11 september. Det är en hård debattbok om tiden efter 11 september. Lena Andersson har ju skrivit ett antal romaner. Nu kan man ju säga om den här boken är ju klart att det är en bestseller. Vi kommer sälja, jag vet inte hur mycket vi kommer sälja, men säkert 20-30 000. Men hon är inte en författare som har legat på den försäljningsnivåerna tidigare. Det var inte så att boken bara, om det här kommer bli höstens stora bok. Men inköpen är ändå ganska små för den här typen av böcker. Men det är så bra och så, folk, det som säljer böcker, det finns två sätt att sälja böcker. Antingen så lyckas du trycka ut med bokklubbar och bokhandeln, och då måste du ha en viss typ av kommersiella böcker. Det är några få böcker som du kan göra det med, företrädesvis serier. Eller så är det mun-mun-metoden, att folk pratar om böckerna. Och när det gäller översatt litteratur så är du också rätt sparsmakad. Hur tänker du då? Nej, men det är liksom samma sak. Det går, jag tror inte att det finns några genvägar att sälja böcker om du ska göra det på det här sättet. Om du inte själv brinner för böckerna, om du inte själv är ute och pratar om det, så kommer du inte sälja några böcker. Så ett är att du gillar böckerna själv och vill och i alla sammanhang prata om dem som... Så det ska ju vara det bästa du läst, men det kan man ju inte säga varje gång man ger ut en bok. Men helst ska det ju vara på den nivån, och då blir det mycket lättare. Och sen kommer ju, de flesta böckerna kommer ju inte sälja, för det är så det funkar. Det gäller, jag menar, ta alla böcker som är till salu här, så är det snittupplagan, vadå, 1000 exemplar eller någonting. Det är ju extremt, man säljer inte så mycket böcker, men... Så vad vi kan göra är bara gå in med vårt engagemang, göra böcker som ändå har en potential att sälja.
Det är väl det som jag pratar väldigt mycket om, att ja, man gör någon slags matris liksom, att ja, här uppe vet man att det säljs jättemycket böcker och här säljs det ingenting, men vi ska liksom inte vara här, vi ska inte vara här, utan vi ska försöka liksom skjuta in oss på ett område att, ja, det här är böcker som kommer kunna nå 3-4 tusen personer om vi bara gör det vi vill, men det ska finnas en riktning upp, att de ska ha en potential också att kunna sälja mer, så att säga, inte försvåra böcker, eller liksom inte för komplicerat, komplext men inte komplicerat, om man säger så. Då gör det inte ont att ha fått Peter Englund istället. Nej, som är med nu ingenting. I höst. Men han kommer inte att skriva några böcker nu på ett tag. Ja, men vi har lite grejer på gång här. Så. Vad innebär det? Det kommer en bok nästa i augusti. Okej. Okay. Du har också dragit till dig en del nya författare, svenska författare. Ja. Till exempel Lena Sundström igen. Vilka mer? Nej, men det är väldigt, väldigt mycket debutanter, men det har jag ju alltid gjort eftersom jag var på ett mindre förlag som Atlas och var ju beroende av, det fanns ju inga författare egentligen på förlaget, det var ju väldigt mycket på, mer politisk dragning så att det behövde byggas upp, så jag har ju tagit in extremt mycket debutanter både på skönlitterära sidan och reportagesidan och låta, ja, någon kom med en idé, ja, men fine, det låter jättespännande, gör det så ser vi vad vi kan åstadkomma, och oftast har det ju gått bra för att och sen de projekt som inte blir av, ja, de blir inte av bara. Men Stefan Mendelenk var ju, det var väl den första, han är ju bekant. Det var ju en sån reportage, vi sprang på varandra på ICA typ någon månad efter att jag hade blivit chef. Och bara, men han skrev kröniker i DN om, på sportsidan där. Så bara, men du borde ju skriva en bok, du är så jävla rolig. Och så bara, ja, men jag vet inte, men jag har ingen idé, jag vet inte vad jag ska göra, som han är. Och sen några veckor senare så bara, men jag ska skriva om manlighet. Och det är ju liksom, det blir med uppenbar känsla för stil, det är ju liksom en samtida klassiker, det tycker jag nästan säga. Nu trycks jag om bara enda år nu. Det är säkert sålt 40-50 000 exemplar. Och det är väl en sån typisk bok som inte hade funnits om man skulle göra någon kalkyl så. Ja, det var inte ens en idé knappt från början, det var bara ett uppkast. Men en typisk Richard Herold-bok för mig, det är den översatta boken om Kongo som ni gav ut för något år sedan. Ja. Vad tryckte ni den i? 3000 var första upplagan, sen vi tryckte om den en gång, så vi är uppe i 4500. Är det rådande förlagsklimatet? Det har svårt att se att särskilt många förlag skulle ge ut en kvalificerad bok om Kongo och Kongos historia. Nej. Men ni trycker alltså om det? Ja. Marknaden finns ju. Det är väl det som är problemet. Att alla, ja, så som det ser ut så jagar man de här bästsäljarna. För att det är ändå lättare att sälja 20 000. Om Camilla Läckberg säljer 150 000 så är det mycket, mycket lättare att sälja 170 000 Camilla Läckberg än att sälja 2000 eller 500 ex av någon annan bok. Och därför blir det ju hela tiden en dragning mot de här grejerna. Men det är klart att det finns 5000 pers i Sverige som läser om Kongo. Det finns många fler. Nu har vi inte lyckats nå dem med en inbundna upplaga. Men vi kommer göra en stor pocket nu. Och förhoppningsvis så... Så jag tror att den har potential att sälja 10, 15, 20 000 ex. Det är så många som jag tror är intresserade. Men sen är det ju... Ja, man ska nå dem vid rätt tidpunkt. De ska vara, ja, köpa boken också. Det är mycket... En annan av mina favoriter som ni tidigare gett ut men släppt är ju Daniel Woodrell. Ja. Amerikansk noirförfattare. Kommer ni att ge ut honom någon gång? Ja, det kanske vi gör. Men den senaste romanen tycker jag inte var något bra, så den kommer ju, The Maiden's Tale, har du läst den eller? Nej. Får läsa den. Men nej, jag vet inte, den var inte så. Men han finns fortfarande på din radar? Ja, men nu är jag, som vi har tackat nej så kan ju någon annan. Det har kommit, vi tackat nej till en novellsamling och sen den här romanen nu, så det är möjligt att, men det känns ändå som att det har varit ja. Men vad har du i pipelinen för våren nästa år som du vill berätta för folk som lyssnar nu? Vad har vi? Intressanta böcker. Det som vi nu håller på att snacka, som har blivit väldigt mycket uppsnackat, det är en roman, en bortglömd amerikansk roman som kom 1965 som heter Stoner av en John Williams. Han skrev 3-4 romaner och de hyllades av kritikerna, men det blev liksom inte lästa. Han fick National Book Award för sin andra roman och så. Men nu har den här boken blivit liksom ett fenomen, så att den har kommit ut i Holland och sålt 170 000 exemplar. Han dog för 10 år sedan eller någonting. Ligger på bestsellerlistan i England nu och den köpte vi innan sommaren här. Och är en väldigt sån här, ja, sån typisk bok som kan försvinna. Det handlar om en mans liv, bara på 20-30-talet. Han
han är liksom predestinerad att ärva sina föräldrars lantbruk, så han skickas till lantbruksuniversitet. Men väl där så förälskar han sig i engelsk litteratur eller amerikansk litteratur och blir professor i litteratur och så får man följa hela hans liv. Så här fantastisk läsupplevelse som egentligen inte... Ja, det är svårt att... Men liksom med Knausgård, man förstår inte varför det är så bra, men man kan inte lägga ifrån sig, inte sluta läsa. Så det, och nu har det blivit väldigt mycket snack om den också, så det är ju en sån rolig... Vad har du med rolig, på gång? Men det är ju väldigt mycket böcker. Du får jag bara hälsar i... Ge oss exempel på böcker som ger förlaget karaktär. På skönlitterärscenen, vi är två debutanter faktiskt. Vi släpper tre svenska skönlitterärböcker, två debutanter. Och båda de kommer bli väldigt, väldigt stora. Negar Nas heter en ung tjej som har skrivit en kort roman med ett appendix med hennes arbetsdagbok som är ett väldigt speciellt projekt, men som det kommer bli det tror jag kommer bli en stor snackis för att det är ett sånt apart projekt, men ja, väldigt briljant person som med de orden tackar vi dig. Ja, redan. Så hörs vi. Tack. Ja, redan.